Amanda Moritz och jobbar på Mer Arkitekter här i Stockholm. Det är fantastiskt att man kan få bidra med någonting bara på så här en timme. Att man får bidra på ett annat sätt än vad man gör i vardagen annars. Jättesnäll och fantastisk person jag mötte. Jättemånga information om vad det är du blir inredningsarkitekt här i Sverige. Men det var jättebra, väldigt lärorikt och kul framförallt. Att få lära känna en person som man annars inte hade mött. Så jag tror absolut att det kommer bli en ny slags vänskap. Det var fantastiskt och jätteviktigt för mig. Jag känner mig nu, öppnas dörren och jag kan gå och göra vad jag drömmer.